God morgon! Det här är typ tredje dagen jag försöker vlogga. Slutar alltid med att jag... Men när jag går hemifrån så glömmer jag bort att vlogga. Men jag ska i alla fall försöka göra det idag. Och idag ska jag till Eskilstuna och göra en plåtning. Och det var faktiskt länge sedan jag stod framför kameran på det sättet. Så det ska bli jävligt spännande faktiskt. Det ska bli kul. Men ja, mina utslag och skit är inte alls bättre. Det här har kommit tillbaka, den här sidan. Den här är helt okej, men ja. Jag ska ner till bussen nu, så... grejen är bara, jag har 19% kvar på min kamera. Så jag vet inte hur bra det här kommer bli, alltså. Det är lite jobbigt. Fråga om jag ska ta Tommys vloggkamera istället. I don't know. Jo, vi tar med den för säkerhets skull. Let's go! Jävla trött nu, alltså. Jag kom precis hem. Och det är en sak jag inte fattar. Varför ska... Oj, nu sitter jag inte. Så. Varför ska alla sminka mig så jävla konstigt? Jag fattar inte. Jag menar, kolla det här. Nej, men det gick bra då, tror jag. Jag hoppas det i alla fall. Det vart ganska stressigt i slutet, men... vad ska man göra? Och jag kommer nysa. Jag försöker verkligen vlogga, men jag tycker det är så jäkla svårt och jobbigt. När jag är med Tommy så går det skitbra. Då skäms jag inte ett dugg när jag går ut på stan eller någonting och vloggar. Men när jag liksom är själv, när det inte är någon annan i rummet som också håller på med sådär, då blir det jättejobbigt. Jag vet inte varför, men... jag ska i alla fall försöka bli bättre på det. Jag menar, jag åker ändå till Gran Canaria nu på måndag, så då måste jag vlogga varje dag. Så jag måste verkligen... Jag måste lära mig det här. Gud. Jag måste ta bort mitt smink. För det kliar sönder. Hela ansiktet. Och sen så måste jag ladda kameran. För det är bara 4% kvar. Och nu blinkar den bara. Så vi får höras efter det helt enkelt. Alltså jag är så jävla dålig. Efter jag laddade kameran så gick jag och svarade lite på mail på datan, redigerade videos och sen så pratade jag med telefon med en tjejkom från Skåne i typ en halv timme eller något sånt där, jag vet inte. Men efter det så somnade jag. Jag glömde bort kameran och vloggen, alltså helt och hållet. Så jag ser så jävla dålig. Men jag tycker det är så jobbigt när man är hemma, för jag har absolut ingenting att alltså vlogga om. Men ska jag vlogga eller ska jag filma mig när jag diskar, när jag städar, när jag äter mat? Nej, men jag tycker det är så jäkla tråkigt. Och så därför blir mina vloggar helt katastrofala. Men ja. Så jag ber om ursäkt för det. Alltså mina ögon, när jag vaknade i morse, jag bara kände hur... Eller jag kände att det var svullet i ansiktet igen. Vaknar upp och kollar och ja, mina ögon är svullna. Alltså det är inte som förut, absolut inte. Men jag känner liksom att det är lite större än vad det brukar vara. Det är jobbigt, man ser på det här ögat. Det här, alltså det här vecket är ju jättekonstigt. Som det var förut. Jag hoppas på att det lägger sig fram till måndag bara. Annars blir det jobbigt. Nu åker till Gran Canaria och ska fotas.
Men vet ni vad? Alltså jag har ju gått på diet typ nu. Dricker inget socker, eller dricker inget socker. Jag äter inte socker, eller försöker att undvika i alla fall. Försöker undvika onödiga kalorier överhuvudtaget. Jag dricker inte eller någonting sådär. Bara för att jag vill komma i form till plåtningen då. Eftersom jag inte kunnat träna ordentligt fram till typ nu så har det varit jättesvårt för mig att komma i form. Och därför har jag liksom försökt att komma igång med bättre kost istället. Men min kropp skriker efter socker. Skitjobbigt. Ja, jag ska visa er vad det är som skriker efter mig. Jag hör liksom hur de bara Jenny, kom, ät upp nu. Kom. Alltså kolla, det här är så jävligt. Och ja, vi har vår julgran kvar. Vi har inte tagit bort den. Gud vad vit och röd jag har varit här. Kolla vad som skriker efter mig. Det här är så jävla gott. Det här hörni är världens godaste gräs. Gräs, glass. Och den bara skriker efter mig. Ja, jag har fuskat lite grann. Men jag har inte kunnat motstå. Den bara skriker efter mig. Vad ska jag göra? Jävla glass. Min favoritglass. Ska jag vara lite busig och äta lite? Ska jag? Nej, jag ska inte äta någon glass. Nej. Vi lämnar tillbaka den, annars kommer jag att äta den här. Men bara lite grann. Bara lite slick kanske. Nej. Jo. Nej, då kommer vi vilja mer. Nej, nu stänger vi här. Nu stänger vi. Nu lägger vi in den där. Så. Och så. Nu är det stängt. Nu går jag från köket. För annars kommer jag att ta den där igen. Fan. Brrr. Fan, iskallt ute. Klockan är typ strax efter 6. Och jag är på väg till gymmet med min lillebror. Och det är så jävla kallt och mörkt var också. Alltså kolla vilka skor jag har på mig. Syns det? Jag har fucking tofflor på mig. Inte det smartaste när man... Eller när det är minusgrader ute. Minusgrader menar jag. Ute och svinkallt och snö. Och ja, jag är iskall och blöt. Men nu ska vi träna lite. Satan vad kallt! Träj! Nej! Jaha, jag trodde du bytte. Sluta! Vad gör du? Vad gör du? Så är det liksom kallt, så är det kallt, så blir... Hör du bara så brannar vi den. Sänk. Shit. Varsa fösten, det var min. Ja, nu är jag hemma igen. Det gick jättebra på gymmet. Men jag måste tyvärr avsluta vloggen här som att min lillebror... Som ni ser här borta. Ska låna min kamera och spela in till sin kanal som heter... Vad heter din? Åh, jäklar. Tompando. Just det, Tompando där han gamar och skit. Alltså en jävla... skit. Ja, så han liksom riggat upp med green screen och hela köret. Men imorgon ska jag köra riktig jävla vloggdag, tänkte jag. Eller jag ska försöka i alla fall. Nej, jag ska inte försöka. Jag ska också vlogga till min kanal. Jag ska. Aj. Aj, jag rufsar sönder min kind. Aj. Nej, jag ska göra en riktig jävla vloggdag imorgon. Och sen ska jag spela in en challenge med Tommy. Och ja, det är allt. Jag hoppas att du om det här klippet. Gilla, kommentera och prenumerera så blir jag jätteglad. Nu ska vi se. Bye bye.